HN90 är designad för spikning i trä. Detta 26 bars verktyg har en magasinskapacitet på upp till hela 300 spik. Tack vare att den kan använda spik mellan 45 till 90 mm är detta mångsidiga kraftfulla verktyg allt du behöver oavsett projekt. Enkel att använda med en kompakt kropp på bara 2,4 kg driver HN90 i spikarna snabbt och exakt varje gång. Den har ett sidoutblås och inbyggd ljuddämpare. Högtryckssystemet innebär att du inte behöver hantera varken krut eller gas, vilket förenklar ditt arbete. Den lätta, smidiga luftslangen gör Max högtrycksverktyg enkla att använda även när du arbetar högt upp eller i trånga utrymmen. HN90 avfyras med imponerande hastighet och precision tack vare minimal rekyl och dess patenterade anti-dubbelskottmekanism. HN90 levererar effektivt och med precision även på de mest krävande jobb. Designad för användning med olika spik, för olika användningsområden och med en ratt för ställbart slagdjup gör HN90 mycket mångsidig. Dess ergonomiska design, komfortgrepp och lätta konstruktion hjälper till att motverka arbetsskador och överansträngning. Det krävs ingen kraft för att verktyget ska fungera effektivt och tack vare att rekylen är låg så behöver du bara hålla den på plats och trycka av. Detta gör i sin tur att du kan hantera verktyget med en hand, vilket ger hög effektivitet på arbetsplatsen. Tack vare den ledande svivelnippen undviks trassel på slangen, vilket gör arbetet smidigare. Den är enkel att olja och med ett självrengörande filter gör detta att verktyget alltid är i perfekt skick. HN65J har en användarvänlig design som gör att din arbetsdag känns kortare, oavsett vilket jobb det gäller.